En svensk maffia som styr i omklädningsrummet och bestämmer vem som spelar på isen. Ja, så beskrev svenskarna Henrik Zetterberg och Niklas Kronvall i Detroit Red Wings. Det är hockeybloggen Detroit Sports Rag som menar att Zetterberg styr och ställer i laget och att det här var en av anledningarna till att laget åkte ur Stanley Cup-slutspelet förra säsongen. Men nu slår Zetterberg tillbaka mot påståendena och menar att det inte finns någon sanning i det hela överhuvudtaget. Detroits lagkapten menar också att de i laget mest skrattade åt hela situationen eftersom det inte är så det fungerar i praktiken i klubben. I Detroit spelar också svenskarna Jonathan Eriksson och Gustav Nyqvist